Ja, du Alexander, nu ska vi köra spel. Ja. Ja, vad är det? Så det spelar ingen just nu. Damn. Men de får höra oss skit. Ja, det får jag göra. Ja, vad ska vi? Nu kommer folk höra oss skita på oss. Jajamän. Var springer vi? Vi springer. Håll dig bakom mig. Okej. Jag följer efter dig. Kom då. Jag stack motsatta hållet tydligen. Men Carl, tänd lampan. Nej. Oj då, nej, ett flygplan. Åh, så går han. Ja, jag är ute. Nej, det har... Nej, taskigt man.